Hej! Nu ska jag och Tina visa hur man räknar ut tal i 7:ans tabell. Då börjar man med tal som är 4 gånger 7. Då så, när man räknar till 7:ans tabell så brukar jag och Tina använda oss av inte av 7:an utan av de andra siffrorna i de andra tabellerna. Och då så kan man räkna ut 4:ans tabell som är en dubbla av först 2 gånger 7 som är 14. Och sen kan man räkna ut 14 gånger 2 med 28. Så är svaret 28.